välkomna till Genesis-podden igen. Och här pratar vi om skapelsevolution och tro, vetenskap och annat liknande. Och jag heter Josef Månsjö. Och med idag är Göran Schmidt. Välkommen Göran. Tack så mycket. Vi har ju precis kört igång ett andra debattsamtal här nu då. Så det har ju kommit ut i ett avsnitt med Sebastian Ibstedt där han är med och lägger fram en del tankar och där han förespråkar ett teistiskt evolutionistiskt perspektiv fast med lite annan touch än det som vi har haft med Gunther. Och det blir ju mer fokus på naturvetenskap här än teologi då kanske också. Så det tror jag blir spännande och vi ska väl ta och dyka in i lite olika frågor här. Och det övergripande då, Göran, som vi kan börja med, det är just detta. Och det har vi pratat med Gunther om en hel del också då och diskuterat. Men just detta med, alltså för en bibeltro, den som tror att Bibeln är Guds ord. Och det går ju att definiera på en massa olika sätt då liksom. Men vi har ju lite olika tankar kanske där om vad som ryms där. Ibstedt sa väl någonting att det finns flera valmöjligheter som bibeltroende. Du ville kommentera det i alla fall lite. Ja, alltså Sebastian har ju helt rätt i att evolutionsteorin bevisar ju inte att Gud inte finns. Så det kan man ju absolut hålla med om då. Men nu är ju vi evolutionskritiker liksom. Och om det är så som vi hävdar då, att evolutionsteorin är en väldigt långsökt förklaring egentligen och att den faktiskt inte har så mycket stöd i evidensen som folk i allmänhet tror och som det står i våra läroböcker då. Utan om det istället då finns en massa saker som faktiskt vittnar emot evolutionen. I så fall, varför skulle man då anamma den som Guds skapelsemetod? Det här är alltså en... På något sätt så ligger alltså de här vetenskapliga bitarna i botten här. Alltså, så det är viktigt att pröva det här vetenskapligt. Och det är ju ett faktum att många kristna väljer ju att tolka naturvetenskapen och Bibeln på olika sätt. Det är ju helt uppenbart. Det framgår ju av den här boken bland annat som vi har skrivit tillsammans, Sebastian och jag ett par till då. Så att Lars Gunther och Sebastian Ibstedt, Kristin Renard och jag, vi har olika liksom infallsvinklar på det här. Och det är naturligt och det är nödvändigt för vi har olika kunskaper, vi har olika erfarenheter, vi har olika perspektiv på saker och vi värderar saker på lite olika sätt. Så den här diskussionen är viktig. Absolut. Va? Sen är det så här att alla människor, även kristna då, väljer att luta sig mot personer och föreställningar om världen som man har förtroende för. Det går inte att undvika att man ibland måste välja någonstans hur man ska förhålla sig till olika frågor utan att veta vad som är sant. För, ta till exempel det här med vaccinationerna nu då mot covid-19. Alltså, ingen vet, men många säger sig veta eller hänvisar till folk som säger sig veta vad som är sant och falskt och sånt där, va? Problemet är bara att till och med vetenskapsmän har ju helt olika uppfattningar i de här frågorna, va? Men till slut blir man ändå på något sätt tvungen att ta ställning. Liksom. Häromdagen ringde de verkligen från, jag har gått och funderat mycket på det här. Häromdagen ringde de då från vårdcentralen och sa nu har vi vaccinationstid till dig. Och då blir jag tvungen att ta ställning. Och då valde jag att vaccinera mig då. Men det är liknande med de här frågorna som vi pratar om i det här programmet med skapelse- och ursprungsfrågorna då. Det är också en valsituation. Ska jag välja och lita på majoriteten av forskare som säger att det härstammar från en bakteriesläkting för flera miljarder år sedan? I så fall måste jag betrakta en stor del av de första kapitlen i Bibeln som myter som inte har någon historisk relevans. Eller ska jag lita på personer som oss i Genesis eller andra bibeltroende biologer och sånt där, som hävdar att evidensen stämmer bättre med synen på en särskild skapelseakt av livsformerna och global översvämning och allt sånt där, va, som Bibeln säger uttryckligen. Så, och det här är ju frågor som bara berör kristna, därför att jag menar en vanlig sekulär svensk, alltså, det här är ju inget val för en sån person, det finns bara ett alternativ och det är evolutionen och årmiljarder. Men om man är kristen och om man har förtroende för Bibeln som Guds ord, vilket vi alla har, jag menar, då har vi ett val. Och det valet blir en samvetsfråga. Det blir en fråga om personligt ansvar.
i vilken mån ska jag lita på sekulära forskare, hur de tolkar saker och ting? Och i vilken grad ska jag tolka Bibeln som det faktiskt står? Till vilken grad vågar jag hålla bibeltexten för historiskt sann trots att vetenskapen idag säger något annat? Vi fyra är alla kristna, men när det gäller ursprungsfrågan nu då, så har vi valt olika positioner. Och det är de som vi motiverar och försvarar i boken och här i podden då. Och det är kul, det är spännande. Så det var liksom mina tankar kring det stora perspektivet här då. Yes, där fick ni svaret. Jag kanske ställer frågeställningen lite fel från början där. Men vi dyker in i lite andra frågor i alla fall här. Fossil pratar vi en del om då, jag och Sebastian. Mm, yep. Och kring det så var det framför allt kring apor och människor och förfäder då. Apmänniskor av olika slag. Och Sebastian talar om att han menar att det verkligen finns... alltså morfologiskt, alltså hur utseendemässigt och sådär fossil att det pekar på att vi har gemensamt ursprung då med nu levande apor. Han talar lite om järnvolym och att det finns fossil som har delvis upprättgående gång och sådär. Och det här vet jag ju att du vill kommentera en hel del, så varsågod och välj vart vi ska börja, Göran. Ja, okej. Okay. För det första är det väl bra att titta lite grann på alltså grundperspektiven som man kan ha i det här. Man kan ha olika ingångar liksom. Om man förväntar sig alltså en evolutionär förändring av djur som successivt blir människor, så ligger det ju nära till hands att man tänker sig då att de här djuren då blir större och större, apliknande varelser som blir successivt över tid större och större, mer och mer upprättgående, de blir smartare och smartare, de börjar successivt använda mer och mer redskap och språket utvecklas och sånt. Språket kanske man inte kan se direkt i fossilen sådär, men för övrigt då, det är liksom det där kontinuerliga förloppet som man då skulle förvänta sig avspeglas i fossilen. Som vårt perspektiv i Genesis och mitt perspektiv, det är ju helt enkelt ett annat, nämligen det att Gud skapade människor, Gud skapade människoapor, apor och andra levande varelser så att säga, va? Och de levde samtidigt och man skulle därför förvänta sig att hitta dem i samma geologiska lager i berget. Man skulle hitta liksom att djur är alltid djur, människor är alltid människor. Och liksom hitta då även kulturlämningar tillsammans med de här varelserna. Så att det är två olika ingångar i det hela. När man nu ska tolka det här är alltså ett det brukar ju kallas för det är ju humanantropologi då, eller när man letar efter fossil då i människans förflutna. Det är en väldigt svår konst kan man säga för det första. Man kan tolka fynden på många olika sätt. Och jag ska bara nämna några, alltså de mest uppenbara svårigheterna som finns i det här när man nu ska tolka fossiler. Och det första problemet, det är då att även om vi så att säga tittar på nu levande primater brukar man ju säga då, det är ju liksom människor och apor och människor och apor i en grupp. Då finns det, om man tittar på naturen idag, så finns det ungefär 150 arter av sådana djur. I storlek från några hekto. Det finns en liten dvärgcirkusapa som inte blir större än så. Och så är det liksom hela skalan då, upp till gorillahannar som kan väga ett par hundra kilo. Och människan naturligtvis som kan väga ibland ännu mer då. Så att, här finns det då kan man konstatera det. De människor som har minst skallar, så att säga, om vi tar till exempel då en pygmestammar i Afrika eller annan del av världen, så är liksom, har de liksom, till exempel en skallvolym som är mindre, betydligt mindre än en stor schimpanshannes. Det gör ju inte, de är inte mindre, alltså pygmer är inte mindre intelligenta än andra människor liksom, men man ser att anatomiskt så finns det ett överlapp. Det är samma sak med det här med upprättgången, därför att det finns vissa arter
som schimpanser till exempel, de går upprätt ibland, medan andra apor alltid lever i träden i stort sett. Va? Och det gör alltså sådana apor som så att säga har en livsmiljö som är delvis på marken, då, de har då anatomiska anpassningar för att alltså det syns i skelettet liksom, att de har ett sådant levnadssätt då. Så att bara för att man kan placera olika storlekar och olika liksom, former till varandra i en sekvens, så får man inte, man får inte glömma alltså det absolut tydligaste mönstret när man tittar på nu levande primater, så är det att vi har en jätteskillnad mellan människor. Då, om vi tar kraniekapacitet så är det kanske upp till 15 deciliter i kranievolym, va? Någonstans mellan 1200 och 1500, något sånt där. Medans schimpanser och andra ligger på någonstans 400, kanske 350, 400, 450 i normalfallet, va? Så att det är en faktor 3 emellan dem. Så sen kan man ju då ta enskilda individer, som jag sa, och anordna en sekvens, men det säger faktiskt ingenting om hur de blev till. Det är bara, man kan bara konstatera där att man kan lägga sekvenser som ger en felaktig bild av hur det ser ut. Och det gäller även fossil då. Så. Det andra problemet där, det är att när man hittar ben av apor eller människoaper, schimpans, gorilla, orangutangerna, så hittar man dem ofta tillsammans med människoben också i samma lager i marken. Och det gäller även då med till exempel Lucys ben, till exempel, som man då hittar, va? Australopithecine. Man ska veta det att ben i de geologiska lagren, så hittar man då ben av olika typer av organismer i samma lager då. Men, det skulle inte en evolutionist hålla med om, eller? Att man hittar människoben ihop med Lucy? De skulle, om vi säger så här, det beror på vem du frågar. Därför att frågar du till exempel Richard Leakey, som är en av de mest namnkunniga antropologerna då, så har han hävdat det hela tiden, liksom, att det är på det sättet. Och där har det varit en schism då mellan honom och Donald Johansson då, som är den här Lucys uppfinnare, kan man säga då, och hennes släkte där. Det har varit en jätteschism emellan dem, är fortfarande liksom, därför att de tycker olika om de här sakerna. Så att, och när bara som en kuriosa då, alltså när Donald Johansson då hittade liksom den där knäleden då, som sen hamnade på Lucy, så var han helt övertygad om att det här var en mänsklig, och han rådfrågade andra personer som konstaterade, ja, det här är liksom en mänsklig knäled då. Men sen så till slut så hamnade den där knäleden inkorporerad i ett antal andra skelettdelar som sen byggde upp Lucys skelett, och de hittades liksom, det handlade om flera kilometers radie som de här skelettdelarna plockas ihop ifrån, och knäleden tror jag låg, om att det minns fel, låg den i ett lager som var 60 meter längre ner än de andra delarna. Så att det här är den tredje grejen då, nämligen att de här forskarna måste lägga pussel av det de faktiskt hittar. Och när man lägger pussel i vår tid, så att säga, då går man ju liksom och köper ett paket, och då har man liksom facit på framsidan av ovansidan av kartongen. Men det har man ju inte i de här fallen, utan här måste pusslen läggas. Och eftersom man nästan aldrig hittar två benbitar som sitter ihop, så måste man lägga pusslet liksom verkligen från scratch. Och då kommer det här in i bilden med, vad har jag för förväntningar när jag lägger det här pusslet? Förväntar jag mig att det här ska vara en människa? Förväntar jag mig att det här ska vara en apa? Förväntar jag mig att det ska vara något mitt emellan? Och de förväntningarna påverkar väldigt, väldigt mycket hur man framställer det här sen i media och sådär. Så att det finns flera olika orsaker. Så dels överlappen, naturliga överlapp,
Och sen att det är en mix av saker man hittar och sen ska man pussla ihop det och försöka göra det på ett objektivt sätt. Och det är svårt för vi alla människor. Och det man skulle behöva hitta då är ju hela fossil då liksom. Då skulle det vara lättare om det fanns alla bitar som ligger ihop i stort sett då. Ja, det är, det är verkligen extremt sällsynt att man gör det. Så att det i praktiskt taget alltid så handlar det om att göra ett antal sådana här. Man bygger ganska mycket på sina förväntningar. Ett exempel som, jag ska ta ett konkret exempel. Därför att Sebastian, han har ett exempel som han tycker är övertygande då, som kallas då för Ardipithecus ramidus, som han nämner då. Alltså det är en varelse som då är påträffad i berglaget som ligger betydligt längre ner än Lucy då. Så att det, man tänker sig det som en föregångare till Lucy då. En tidig avlikande varelse som på väg att bli människa då. Och det jag ska säga nu, det är absolut inte att sådana här antropologer då är vare sig, de är inte korkade och de är inte mer konspiratoriska än vad andra människor är. Men man följer bara liksom majoritetsflödet i sitt tänkande då. Jag vill bara visa på att hur vanskligt det är att lita på någon enstaka artikel i Science eller Biologos eller i värsta fall Wikipedia eller någon lärobok i biologi. Så, för ofta så är det så här, de ser bara som sin yttersta kallelse att bekräfta evolutionens faktum då. Men jag ska bara säga några fakta kring Ardipithecus som man bör känna till när någon säger så här, att den här varelsen, det här är verkligen ett bra bevis på att människor kommer från apliknande varelser. Så här, va? Jag ska bara nämna några helt kort. Vad gäller, alltså det här fyndet, det handlar om 125 benbitar som man påträffade 1992. Och man hittade dem inom en radie av 6 kilometer. 6 kilometers radie inom det området, där plockade man benbitar. Och efter, vad det verkar, 17 år så hade man fått ihop det här pusslet och rekonstruerat den här varelsen då. Om man då tittar på den här så kan man säga då, så för det första då, den är lika stor eller liten som en nu levande sån här bonobo, alltså dvärgschimpans. Tittar man på hjärnvolymen, hjärnkapaciteten då, så fick man fram den genom att man pusslade ihop 100 små benfragment så. Och då fick man fram den här volymen till 300, eller ungefär 3 deciliter, 3,5 deciliter någonting. Det är strax under medel för nutida schimpanser. Okej. I det ligger ju ingenting som på något sätt gör den mänsklig då. Så tittar man på händerna och då kan man konstatera att Ardipithecus hade liksom krökta fingrar, vilket trädlevande apor har för att kunna bättre gripa om kvistar och sådär då. Det är en grej som man tyckte i samband med det liksom, var någonting som pekade på att det kunde vara en varelse som gick upprätt. Det var det att det fanns liksom ingen, alltså schimpanser har till, de går på knogarna och de har då en liten låsanordning kan man säga, eller benen passar ihop i handleden på ett sätt som gör att det låser där, så att de behöver inte liksom belasta sina muskler så mycket när de går på knogarna. Och det saknade då den här, och då har man tänkt så här att ja, men det här var nog en varelse som antagligen då gick en hel del upprätt tack vare det då. Då kan man konstatera att babianer, de har inte heller det. Och de går inte upprätt för det. Och apor har det inte heller, vanliga apor har det inte heller. Så. Men okej, vi går vidare. De har samma sorts fötter, för tittar du på foten hos en schimpans så ser du att schimpansfoten är väldigt lik en mänsklig hand, det vill säga att tummen sticker ut åt sidan. Och det har de då för att kunna gripa om kvistar, även med fötterna då. Och motsatta stortår helt enkelt. Och de har krökta tår för att kunna klättra bättre och sånt. Så. Tittar du på
Om du ställer dig rakt upp, armarna ut efter sidorna, så når fingertopparna ner en halv hälften ner till låren ungefär där. Eller halva låret ungefär. Medan en schimpans, då når fingertopparna ner över knäna, nedanför knäna. Hur var det med Ardipithecus? Armar nedanför knäna. Lika långa armar, så proportionellt sett väldigt långa armar. Och sen så när man då avbildade Ardipithecus så är hon upprättgående. Och det beror på att man tänker sig att hennes ländrygg, ryggen längst ner och på rumpan där precis, den har liksom en mänsklig böjning där, tänker man sig, på Ardipithecus. Och det skulle då vara att hon gick upprätt. Kruxet är bara att de koterna som sitter där har man aldrig hittat på Ardipithecus, utan det är bara en ren spekulation att det skulle vara på det sättet. Och till sist bäckenet sen, för det är en viktig grej. Alltså själva höftdelen där, därför att den då skiljer sig väldigt mycket åt på en människa och en apa, människoapa då, på grund av den upprätta gången hos människan. Och då är det en väldigt splittrad massa med benfragment där också. Så då tog man datorer till hjälp. Och med hjälp av det så konstruerade man 14 olika datorkonstruerade bilder. Och av de bilderna uppstod det här dilemmat. Vilken av de här tror vi nu var den som var mest sannolik då? Ja, då måste man ju ha någon form av kriterium för att utvälja vilken av de här 14 rekonstruktionerna är den som var den verkliga. Och då valde man då en bild som var ett mellanting mellan en mänsklig höft och en människoapas höft då. Så det här är fakta, och det är alltså kalla fakta om Ardipithecus ramidus då. Så att kan man bara befria sig en aning från sina förutfattade meningar, så kan man inte undgå då att det är faktiskt så att den här varelsen är inte möjlig nästan att skilja från en vanlig människa. Så det finns egentligen inget som tyder på att det skulle vara någonting mer än så. Det är ett perspektiv på det här. Någon slags schimpans alltså, är det du menar när du säger människa? Ja, men en schimpans eller en schimpans släkting då. Så att det, i själva evidensen finns det ingenting. Alltså det jag säger nu, de här påståendena är alltså inte hämtat från några kreationistiska källor på det sättet. Det jag har sagt här är alltså vad som finns dokumenterat i vetenskapliga forskningsrapporter om Ardipithecus. Det är alltså inte några kreationister som har spekulerat de här sakerna, utan det här är hämtat från den litteraturen helt enkelt. Så det är en annan bild. Ska jag luta mig då som kristen mot de här bräckliga benpusslen och låta det påverka min syn på Bibeln och människans uppkomst? Det är en samvetsfråga. Ja. Just det. Så vi får väl låta Sebastian svara på det här lite sen också då, om det blir ett svarsavsnitt på detta. Ja, men det tycker jag. Men i det här sammanhanget, jag kan bara rekommendera en bok där då, som heter Contested Bones av två forskare, en som heter Christopher Roop och en som heter John Sanford, och den är från 2017, den här boken. Den är riktigt, riktigt bra. Och den är helt baserad på sekulär forskning, och det är inga hänvisningar till några kreationistkällor. Det är hämtat helt och hållet från den sekulära forskningsvärlden. Allting. Och därifrån har jag hämtat det här. Jag har inte gått till alla de här källorna själv, men därifrån har jag hämtat. Vi har ju pratat lite, Göran, om vi skulle översätta den boken, eller om du skulle översätta den till svenska. Ja. Man får väl skicka in till oss på podden om man vill att det ska göras, om det finns många som önskar så. Det vore ju spännande att få reda på. Absolut, absolut. Jag får en kvart över någon gång att göra det. Precis, ja. Vi får se om det blir av givetvis. Men man får gärna skicka in om man tycker att det vore spännande med en sån översättning till svenska av en sån bok då. Ja. Precis, ja, men spännande. Det här är ju
Det är någonting som vi får se vad det kan bli för svar på det då, om vi får till det. Sen om vi ska hoppa vidare då så pratade vi en del om det här med ERV, jag och Sebastian. Endogent retrovirus, eller hur man säger det hela. Och det handlar ju om att man menar att 8% av människans DNA att det skulle komma från sånt här retrovirus då, en sorts virus som har attackerat eller integrerat sig själv då i vårat DNA. Och det är klart, det är ju verkligen då ett argument för att vårat DNA liksom skulle ha utvecklats med tiden, och sen så hänger det även ihop med att man ser att det finns liksom liknande de här ERV liksom, de finns liknande i schimpanser och andra apor och människor och sådär. Men vad säger du om det här argumentet som Sebastian tar upp? Japp, för att bara helt kort repetera lite grann med bakgrunden, kompletterade det du sa där, så kan man säga att nästan hälften procent, om man säger 45% av vårt mänskliga DNA då, det består av sekvenser då av DNA-bokstäver då, som är väldigt, alltså de är upprepade hela tiden. Det är AT, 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 tusentals upprepningar och sånt där, va? Och de brukar kallas då för mobila element eller transposoner eller hoppande gener. De kallas så därför att de har förmågan att skapa kopior av sig själva via RNA och sen foga in sig på nya platser i arvsmassan då. Så det. Och en del av de 8% av de 45%, de påminner då, som du sa där, de påminner om en sorts virus som kallas för RNA-virus, som corona och HIV och sånt där. Och det är det som brukar kallas för endogena retrovirus då. Och historiskt sett, om man tittar tillbaka lite grann på när man först upptäckte det här och sånt där, så kan man säga att evolutionister var jättesnabba med att tala om för allmänheten då att de här delarna av vår arvsmassa är skräp. Och Richard Dawkins var en av dem som var snabbt på där. Redan i mitten på 70-talet så skrev han en bok som heter Den själviska genen. Och där hävdade han då att de här rörliga DNA-bitarna då, inklusive ERV då, det var då helt enkelt själviska gener. Det var liksom den rubriken som han gav till sin titel, han gav till sin bok också då, The Selfish Gene då. Och den har haft en enorm påverkan på hur man ser, speciellt allmänheten, liksom ser på människans arvsmässa då, och evolution och så. Och evolutionister tolkar alltså då de här ERV som spår av gamla virusinfektioner, alltså tidigare generationers virusinfektioner. För att virus kan invadera kroppen, det vet ju alla, och cellerna. Och om en sån invasion då råkar ske i ägg eller spermier då kan då, teoretiskt sett i alla fall, för man har aldrig kunnat observera det hos människor då, va? Men teoretiskt sett så skulle då sånt här virus-DNA kunna, eller virus-RNA egentligen, kunna omvandlas till DNA och sen klistra in sig i äggets eller spermiens arvsmassa, och då skulle den sen kunna föras vidare till nästa generation och sådär, va? Så att med evolutionisters ögon så kan man säga då är vår arvsmassa till stora delar ett resultat av årmiljoner av virusangrepp då, va? Och så använder man då ERV:erna då som bevis för det, kan man säga. Och att när man jämför då, precis som du sa, genom att jämföra det här i olika organismer, olika primater till exempel, så kan man då konstruera släktträd. Vad ska man nu säga om det här då? Ja, Sebastian, han har ju liksom berättat lite grann för, alltså hur man ser på det här i sekulära sammanhang. Och han tycker också att det verkar trovärdigt. Alltså man kan snöa in helt på detaljer här, så jag ska försöka att göra det, beskriva liksom huvuddragen i hur vi som är evolutionskritiska då tolkar de här sakerna. Och då vill jag ta upp två grejer som liksom en respons på det som Sebastian säger. Och det första
det kan man säga, det handlar om helikopterperspektivet på alltihop. Alltså, är det rimligt att en så destruktiv faktor som virusangrepp kan åstadkomma något så fantastiskt som att skapa människor då? Och en följdfråga, är det rimligt att Bibelns Gud gjorde det på det sättet? Så, det är den första. Den andra är det här som kallas för ERV verkligen rester av virusangrepp? Tänk om det är något helt annat. Och vad skulle det vara i så fall? Så det är de grejerna som jag tänkte säga någonting om. Ursäkta. Så mitt svar på den första frågan om det här är rimligt att vi skulle vara ett resultat av virusinfektioner, så skulle jag säga nej. Det är mot allt sunt förnuft att tro att något så destruktivt som virusangrepp skulle vara vår skapare eller Guds skapelsemetod. För det skulle förutsätta att de här virusangreppen skedde med en logistik och en timing som var helt enorm, så att de på något sätt slumpvis skulle råka bygga människohjärnor av aphjärnor. Och troligen skulle Sebastian säga här att ja, det är möjligt. Om Gud förklädd till slumpen skulle se till att det råkade bli så, då är det möjligt liksom, va? Och jag, problemet när man tänker så, för jag tror nämligen, jag tycker jag läste någonstans att Sebastian tänker så, att problemet med sånt är att man kan liksom inte bemöta den typen av argument. De är helt immuna mot kritik, och det tycker jag är ett skäl att inte använda sådana argument då. Det är ett av mina främsta argument mot teistisk evolution då, va? För det skulle dessutom innebära att Gud under årmiljoner lät miljontals individer dödas av viruspandemier med ett syfte, nämligen att långsamt välja fram allt smartare sådana här apmänniskor. Och jag skulle säga att det är helt främmande för Bibelns Gud. Jag skulle snarare säga att i den mån som vår arvsmassa verkligen innehåller rester av forna virusangrepp, så är det en konsekvens av syndafallet. Så att ur biblisk synpunkt så är det mycket mer relevant att se på viruspandemier som en del av den förbannelse som faktiskt vilar över den här världen sedan syndafallet. Och som man kan läsa om i Romarbrevet 8 och Uppenbarelseboken. Alltså, där står det att en dag är det ett minne blott, de här grejerna. Men så att här har vi ett jättestor skillnad då i synsätt, antingen en skapande process eller en nedbrytande process sen syndafallet då. Mitt svar på den andra frågan då, är det här verkligen frågan om virusangrepp? Då skulle jag säga högst sannolikt inte något virusangrepp. Och varför inte det då? Varför är det, vad är det som talar för att det här inte skulle vara virusangrepp? Jo, för det första, som jag sa förut, så har man aldrig sett att virus-DNA har kunnat integreras i människans arvsmassa så att det är till nästa generation. Man tolkar de här RV-erna som att de sitter där för att det har skett en gång i det förflutna då. Men det behöver inte vara så. I det här så döljer sig ett problem som inte är så litet egentligen. Det brukar kallas för väntetidsproblemet. Och då tänker vi så här. Hur lång tid skulle det ta för, vi säger att vi får ett virusangrepp. Det kommer in ett virus och så säger vi att det råkar vara ett virus som när det har planterat in sig i människans arvsmassa så ger det den individen en fördel på något sätt. Jag kan inte hitta på någon, men jag säger att det var en viss fördel då, va? Hur lång tid skulle det ta för den fördelaktiga ERV:n då att spridas till en hel population av människor eller någon annan varelse? Det beror då på faktorer som till exempel hur fördelaktig den är. Ju mer fördelaktig den är, desto snabbare skulle det gå. Hur stor populationen är. Hur lång generationstid det är, alltså hur lång tid innan man får ungar. Och hur många ungar man får. Så. Och här har man använt då datorprogram för att simulera liknande situationer.
Och i människans fall så är väntetiden på att ett nytt anlag då, som kräver två punktmutationer, alltså två bokstäver som har bytts ut i DNA, att hur man får vänta, alltså om man har en population på 10 000 individer, så kommer det att ta 80 miljoner år innan den här populationen har innan hela populationen har det här anlaget i sitt DNA. Och då är det en fördelaktig händelse då. Så att det är alltså 13 gånger så lång tid sedan människa och schimpanser tros ha separerat då. Och ännu värre skulle det naturligtvis vara ifall den här ERV:n inte skulle ha någon tydlig fördel för sin bärare. För då skulle det bara vara slumpen som styr hur spridningen var i populationen. Alltså genetisk drift kallas det då. Det skulle ta ofattbart längre tid. Tänk dig själv liksom. Det uppstår en mutation i din kropp. Du får eller vi kan säga att det är en ERV då, som ett virus som angriper dig. Och konsekvensen blir att du får en hårtofs på, alltså det är inte du som får det, men ditt barn får en hårtofs på näsan. Okej. Om vi antar nu att detta var extremt attraktivt för det motsatta könet att ha den där hårtofsen där då. Du bor i Falköping, va? Jajamän. Ja. Alltså, då kan man tänka sig så här. Hur lång tid skulle det ta, tro, innan hela Falköpings befolkning hade den hårtofsen på sina nästippar? Och då inser man att det bör ha tagit väldigt, väldigt lång tid då. Om vi tänker oss tanken att den där hårtofsen inte alls hade någon fördel, hur lång tid skulle det då ta innan hela Falköping hade den hårtofsen på näsan? Det skulle ta väldigt, väldigt lång tid. Va? Det här är väntetidsproblemet. Och det här är liksom ett då. Men det är inte det främsta argumentet mot det här. Utan för det absolut främsta argumentet mot att det här skulle handla om virus, det är att man har upptäckt att ERV, då, alltså det som kallas ERV i vårt genom, har en massa jätteviktiga funktioner i oss och i andra levande varelser. Till exempel när det gäller att bilda moderkakan hos däggdjur. Därför att en del evolutionisten tror så här då, att från början fanns det kräldjur, och alltså ödlor och sånt, och sen utvecklades de till däggdjur. Och vad är den stora skillnaden mellan kräldjur och däggdjur? Ja, det finns många, men en av de mest centrala är ju att kräldjur lägger ägg utanför kroppen. Så. Och däggdjur har en moderkaka, och på den moderkakan så växer ett litet befruktat ägg ut till ett embryo, och så får det sin näring via moderkakan. Jättegigantisk liksom omvandling. Och då är det så att då har man hittat att det finns en gen i cellerna i moderkakan som är aktiv, som sänker immunförsvaret. Och det är viktigt därför att barnet som växer i en mammas mage, det är en helt genetiskt sett unik individ i förhållande till mamman. Och när det kommer in saker i kroppen som är främmande genetiskt material, då aktiveras kroppens immunförsvar och stöter bort det. Men det lilla barnet får inte stötas bort. Det är ju livsnödvändigt att det inte sker. Och därför finns det då en gen där som blir aktiv, som då sänker immunförsvaret i moderkakan. Och en snarlik gen finns det då i till exempel HIV-virus. Och då tänker man sig att ett sånt där retrovirus angrep ett kräldjur. Och så ledde det till att det bidrog det till att det bildades en moderkaka då. Så det är ett exempel på hur liksom man tänker i det här då. Det är en oerhört central funktion för alla däggdjur är ju det här då. Va? Det finns andra funktioner också, jag ska inte gå in i detalj på det, men jag kan bara säga det att sådana här ERV då, de styr liksom hur det bildas olika. Från början är det bara ett befruktat ägg, eller hur? Och sen så blir det flera delar det på sig, och sen så bildas det så småningom fler och fler olika celltyper. Till slut är det typ 200 olika sorters celler, leverceller, hudceller, hjärnceller, nervceller och sånt där, va? Och det som styr hur de här
alltså hur de här bildas, de här olika celltyperna då, och när de bildas, det är ERVR. Hjärnans utveckling styrs av det, reparation av trasigt DNA och sådana, mängd av sådana här saker beror alltså på ERVR. De har alltså jätteviktiga funktioner. Och då säger Sebastian så här ungefär, att en del virus kan kooptera funktioner och även användas i genregulatoriska nätverk. Det är alltså i de här centrala funktionerna. Han säger lite grann som om det vore observerat och bevisat, men det är faktiskt inte det. Det här är en rent hypotetisk berättelse utifrån en evolutionistisk förväntan och inte mer än så. Utan man kan säga att det här är när man har på sig evolutionistiskt färgade glasögon och tittar på ERVR, då kan man se det på det sättet då. Men jag säger så här, det borde vara helt självklart att man inte bara kan lägga till saker i ett fungerande system och tro att de sakerna blir integrerade i det här systemet på ett meningsfullt sätt. Alltså om du skulle skapa en webbsida eller någonting sånt där, och så ska man lägga till några rader HTML-kod här eller var, bara slumpmässigt. Ja, men det är klart att webbsidan ser annorlunda ut. Men om det ska bli en meningsfull förändring, så måste det ändras på en massa noga uttänkta platser, så att alla referenserna pekar rätt och att det är sådär, va? Så det är inte teoretiskt uteslutet det här som jag talar om, men i praktiken är det uteslutet, skulle jag säga då. Istället så kan man se de här funktionerna, de här viktiga funktionerna som ERV har och andra hoppande gener också, det kan man istället se då som evidens för att de är och alltid har varit och haft en central roll i levande varelser. Så jag skulle säga till Sebastian och alla andra att glöm den evolutionära sagan och ta istället de här mobila elementen och ERVR allt på det för vad de är. Det här handlar om något så fantastiskt som ett dynamiskt genetiskt program som när ett embryo växer så hela tiden så programmerar det här datorprogrammet som styr alltihop, det programmerar om sig själv. Tack vare de här små DNA-bitarna som hoppar runt, inte på ett slumpmässigt sätt, utan på det är som en koreografi, en dans av de där hoppar och stänger av gener, kopplar på gener, skapar nya celltyper, beroende på, alltså de gör det i rätt tid och gör det i rätt ordning och så. Och det här är absolut så långt man någonsin kan komma från Richard Dawkins föreställning om själviska gener. De är inte dugg själviska. De tjänar organismen och de möjliggör att den byggs upp. Och de lämnar lite LTR-sekvenser efter sig som spår i arvsmassan. Och de mönstren blir likartade hos varelser som har liknande anatomi och som därför byggs på samma sätt. Så okej. ERVR, man kan alltså se det som Sebastian ser det hela då, och många sekulära. Men man kan också se det som att det här är operativsystemet för organismernas utveckling från ägg till vuxna. Alltså. Så att det finns mycket annat också. En annan funktion, jag bara nämner det helt kort alltså, innan vi avrundar, det är att sådana här ERVR och andra hoppande gener bidrar till variation och artbildning. Jag skulle säga mycket, mycket mer än vad punktmutationer gör till exempel. Då, va? Så till exempel det klassiska exemplet med den här björkmätarfjärilen som ni har läst om det, om inte annat så jag ska inte dra hela historien, men för det är kort om tid nu. Men den där berättelsen om det var spräckliga, vitspräckliga björkmätarfjärilar och så blev det liksom en svart variant av den som sen kom att dominera på de nersotade björkstammarna. Så här, va? Den berättelsen har de flesta läst om i skolan. Den där svarta färgen på björkmätaren vet man idag förorsakas av en hoppande gen. Det är alltså en gen, det är 22 000 DNA-bokstäver som har hoppat in och satt sig mitt i den där genen som reglerar kamouflagefärgningen på fjärilarna då. Och då blir fjärilen svart. Och det råkar vara till fördel för överlevnaden för den här varelsen eftersom de då kunde överleva då. Så det kanske inte är så slumpmässigt ändå.
Men för det var det jag tänkte fråga Göran, är det här ett hoppandet liksom, är det slumpmässigt eller verkar det vara programmerat? Nej, alltså jag skulle tro, jag är ingen expert och dessutom så är det nog ingen som har fulla bilden av det här heller, men jag får säga det att åtminstone de ERV-erna som bidrar till embryos utveckling, de är alltså djupt, alltså där är en koreografi verkligen, en så att säga, logistik verkligen som styrs där. Och när det gäller det här med variation och artbildning så är jag personligen övertygad om att det här är liksom en sån här mekanism som Gud la ner i skapelsen för att alltså bidra till ökad variation då. Evolutionister hävdar ju då liksom att de här hoppande generna kan skapa helt nya egenskaper och helt nya organismer genom att det klipps och klistras i arvsmassan då. Men det återstår att bevisa, skulle jag säga. Det är en sak att det blir variation inom en population av organismer, som i björkmätarfallet då. Men att sådana här hoppande gener skulle bygga en hel organismvärld genom att skiffla gener fram och tillbaka, det är ren spekulation så att säga. Va? Och det är inte det som evolutionsteorin behöver förklara. De behöver inte förklara hur gener och anlag flyttas fram och tillbaka, utan hur de uppstår i första rummet då. Så det här med likhetsmönster och utvecklingsträde får vi nog ta nästa gång. Men liksom, så det här är min syn, det här är en alternativ syn på ERVR. Och det är alltså att de inte är virus faktiskt, utan det kan vi återkoppla till nästa gång. För det här är spännande, jag tror nämligen att det snarare är så att virus är såna här genetiska mekanismer på rymmen. Men det kan vi ta då. Vi sparar det, ja. Jajamän. Yep. Så får vi landa här för idag. Det var mycket spännande det här. Man får väl lyssna två gånger om det är lite komplicerat. Men, och så får vi se vad det blir för svar på detta då också, kanske så. Men tack så mycket, Göran, för detta. Tack. Och så får vi uppmuntra våra lyssnare till att man får gärna skicka in frågor då till podden@genesis.nu. Podden stavs med 2D. Så får man gärna dra in kommentarer, frågor eller något annat man tänker på. Men tack så mycket och ha det bra allihopa. Hej då!